Varmt välkomna till det första avsnittet av Vad får vi för pengarna? Idag har vi med oss Christer Fuglesang som är Sveriges första astronaut. Så har vi såklart också Leif Östling, grundaren av Kommissionen för skattenytta, och Bettina Kashefi som är vår kanslichef här. Christer, de som är lite skeptiska till det här med rymdresor och kostnaderna relaterade till att åka ut i rymden och forska på rymden. Vad får man för skattenytta av att åka ut i rymden och forska på rymden? Jag skulle vilja säga att det väsentliga, det är inte, kanske, det är inte rymdresorna som människorna gör. Det är det som är liksom fascinerar och inspirerar, och den faktorn kan man inte faktiskt värdera. Men det man får från rymden, det är den enorma infrastruktur som har byggts upp med tusentals satelliter runt jorden, som ger oss ett betydligt bättre liv här på jorden, som genererar enorma liksom livsförbättringar. Det är satelliter som ger kommunikation lätt över hela jorden. Vi kan också se vilken enorm viktig del det var i början på Ukraina-kriget, att då SpaceX Starlink system fick Ukraina använda när deras andra var utslagna cyber. Och de klarade förmodligen första krisen tack vare det. Det är observationer från satelliter. Det började med att man kunde observera bättre väderdata på 60-talet. Och då fick bättre väderprognoser. Som gjorde att man på tidsstadiet kunde börja larma för orkaner som var på väg in i tid. Det kunde man inte göra innan. Det har sparat säkert hundratusentals liv under årens lopp på grund av det. Nu så observerar vi liksom allt, inklusive igen då liksom hur Ryssland förflyttar tanks till exempel. Och den informationen är hur värdefull som helst. Det tredje exemplet, det är ju de här, va, liksom. Exakt. Ungdomar, de kan väl inte ens använda korta kompass idag? Nej, jag ska till Mästersomsgatan. Jaha, så där ska jag göra, liksom. Ja, och det är tack vare satelliter. Satelliter som ger extremt noggranna tidssignaler, faktiskt. Så de här tidssignalerna finns ju tillgängliga gratis. Och det använder man också då för att göra tidssynkronisering med bankväsende, elsystems, distributionsgrejer. Som alltså för då gör de här systemen mycket billigare. Mm. Så att värdet på det som finns där uppe, det är otroligt mycket. Det är svårt att sätta pengar på. Mm, exakt, hela GPS-systemet. Men jag tänkte på Starlink som du var inne på med Elon Musk och hela det space racet. Det är ganska många satelliter. Det blir ju som ett rutnät runt jordklotet. Finns det en risk att om en sån här satellit skulle gå sönder? Jag såg nämligen filmen Gravity. Det här med när det blir rymdskrotsfilter runt hela jordklotet. Är det ett reellt problem? Det kommer jag tänka på nu. Det är ett problem. Det är inte kontrollerbara satelliter som är ett problem. Det som är problemet är att dels så finns det en hel del skrotbitar där uppe. Man spårar allt man kan spåra. Man kan spåra ner till en 5 cm stora grejer, och det har man så som 30 000 sådana. Men det finns väldigt många fler som är mycket mindre, och de riskerar ju då att man liksom kan slå in och slå sönder, och då blir kanske satelliten inte kontrollerbar längre. Om då två satelliter kolliderar, som har hänt, då blir det väldigt många mera skrotbitar. Så det finns en risk att det blir så mycket så att liksom man kan inte ha satelliter i vissa områden. Men satelliter man kan kontrollera, ja, det är ju bara, då kan man ju styra det. Och det pågår framförallt en liksom drive för att få mera reglementen och ska jag säga, trafikkontrollsystem som håller ordning på grejerna där uppe. Men det är internationella överenskommelser, det är inte så att så går vi via FN till exempel, och det tar evigheter. Men det är enormt stort, alltså. Och det säger jag, tusentals. Jag har, men hur många miljoner bilar har vi inte bara en stor stad? Så att det bara man har lite trafikljus så funkar det. Ja, exakt. Jag tror att det här rymdforskningen som vi håller på med satelliter, det är ju ett otroligt mycket större fråga än vad vi kanske i
dagligdags tror på och tänker på, till exempel mobiltelefoner och uppkoppling. Jag kommer ihåg att jag bodde i USA när Armstrong steg i land på månen och följde hela det. Han steg ner där och det var en, jag kommer inte ihåg vad han heter nu, en tv, mycket stor tv-kändis. När detta hände så började han gråta i tv. Mm. Och han sa, det här är mänsklighetens största framsteg när det gäller vetenskap. Mm. Därför det samlar ju ihop otroligt många discipliner. Mm. Och viktigt i det här var ju att vi lärde oss mycket mer om matematik. Mm. Vi lärde oss mycket mer om elektronik, system, utveckling. Och hade vi inte gjort de här månlandningarna och fått upp satelliterna, då hade vi heller inte haft den underbara webben som vi håller på med idag och älskar. Ja. Det hade inte funnits. Nej. Och Silicon Valley hade heller inte funnits. Den kom ju till i, så att säga, efterbörden av det här när utvecklingen verkligen började komma igång på 70-talet. Och jag som gammal systemman följde ju med det här väldigt nära. Och jag har varit fascinerad av utvecklingen. Och jag ser ju också vad det, hur det kan tjäna mänskligheten. Mm. Jag vet från Scania när vi började utveckla lastbilar som var uppkopplade med sensorer på motorer, växellådor, inne i hytter. Vi kunde då via nätet tala om för kunderna, men åk in på den här verkstaden, det håller på att hända någonting med motorn så att du inte kör sönder den. Och detta var väl mer än 20 år sedan när vi började med det här. Och nu är det närmare 1 miljon av sådana här lastbilar runt världen som är uppkopplade. Och kunderna är så otroligt nöjda för de ser hela tiden vad som händer. Och det är ju ungefär som vi med mobilen. Mm. Och de som kanske inte är fullt så nöjda, det är kanske de traditionella medierna. Därför att helt plötsligt så har vi väl en 3-4 miljarder reportrar runt om i världen. Som med kamera kan mata in information om vad som händer överallt. Mm. Och det här stör ju också en del makthavare. Vi ser ju exempel på det. Men det där kommer att rätta upp sig. Därför man kan aldrig liksom ta ifrån människor rätten till information. Mm. Idag är det en rättighet alla har. Mm. Så på det sättet är det en enorm skattenytt av alla pengar vi har lagt in i det här. Mm. Det här är ju få forefront of the research. Mm. Ja, nej, alltså det helt rätt. Jag tog inte upp den här spin-off-effekten liksom, så hur, eftersom det är nya krav som måste lösas och så får väl nya lösningar bli spin-off. Jag vet det som försökt liksom kvantifiera det. Jag ändå här försöker till Bettina som ekonom då, men jag har sett alla siffror, allt från att varje liksom investerad skattekrona i liksom rymdverksamhet. Det kommer tillbaka allt mellan en faktor 2 till 20. Så det är väldigt spann. Men ESA, Europas NASA, Europeiska rymdorganisationen där vi är med. Då, de gjorde en nylig och försökte göra så gott de kunde. Där var det någonstans här 4-4,5 eller något sånt där. Så det är bra utveckling på det där. Men jag vet inte, hur mycket kan man lita på såna studier? Ja, alltså det finns, det vågar inte jag svara på. Men det låter ju rimligt. Alltså jag är ju ingen som kan det där med rymden. Va? Här har vi två ingenjörer och en ekonom. Jag menar, vi har de siffror vi har och jag har ingen aning. Jag menar, det finns några beräkningar och då får man väl lita på det. Och så länge det ger en högre avkastning en gånger två så är det ju fantastiskt. Det är ju sånt där som vanligt folk inte tänker på. Vi icke-ingenjörer har ju liksom inte insett det faktiskt. Men det är klart man förstår med mobiltelefoner och satelliter och Leifs lastbilar. Va? Hur ska man annars kunna övervaka lastbilar på andra kontinenter om det inte vore för satelliter? Det har jag inte ens tänkt på. Men jag måste fråga dig, Christer. Du var ju liksom första svensken i rymden. Nu har jag hört att det är någon annan nisse på väg ut. Jajamensan. Ja, vem är det?
Han heter Marcus Svant. Han är cheftestpilot för Saab. Och både bakgrund elektroingenjör från Chalmers och även då utbildad stridspilot i flygvapnet. Och han blev uttagen i november i fjol som reserv ESA-astronaut. Liksom. Så de tog ut 5 som började träna direkt. Och så tog de ut drygt 10 till som liksom kom in i en reservpool. Och de var helt kvalificerade. Det var bara att det behövdes, om det dyker upp möjligheter, om det dyker upp resurser. Och det dök upp en möjlighet här i våras där Sverige, kan man säga, erbjuds att betala för en svensk astronaut. För de visste ju att det fanns en ny svensk då, Marcus Svant. Så han tränar nu sedan i maj fulltid och redan i januari så är tanken. Alltså, just nu är liksom måldatumet 10 januari. Han kommer åka till rymdstationen, vara där drygt 2 veckor och sen tillbaka. Är du någon sorts mentor till honom då, eller hur? Mentor, säger de. Men jag har försökt, jag har varit i kontakt med honom. Jag kände honom redan lite innan han sökte. Men under processen att söka och lite så här, då har vi haft en del kontakter. Jag har kontakter med honom nu också. Ja, spännande. Ja, det är jättespännande. Det är väldigt roligt. Vad, du sa att Sverige betalade en del av hans resa. Ungefär. Hela. Hela. Vad pratar vi för belopp? Ja, det är inga små pengar. Det är storleksordningen 400 miljoner kronor. Oj. Så det är det. Men det är inte bara skattepengar faktiskt. Nej. Utan den största delen, drygt hälften, kommer via normala rymdpengar i Sverige. Det vill säga Rymdstyrelsen som får sina pengar från utbildningsdepartementet. Men även försvarsdepartementet går in med en rejäl bit. Därför de ser att liksom, vinst att visa liksom, hur försvaret är med här, och försvaret har verkligen fått upp ögonen för betydelsen av rymden de senaste åren. Saab går in med rätt mycket pengar, för han är Saab-anställd och de tycker det här är intresse. Och FAM då, alltså Wallenbergs investeringsföretag, då, de går också in med pengar. Så att det är liksom många som ser nyttan av det här. Ja, men det är en väldigt stor nytta, och vi har ju pratat om uppkoppling, internet, vi kan se Facebook, LinkedIn, alla de här plattformarna som finns. Och även om Elon Musk nu har håller på, och jag vet inte vad det blir utav hans ändring där. Men jag tycker det är väldigt viktigt att vi ser det här som någonting väldigt positivt. Och att vi kan skicka runt information runt hela jordklotet. Vi kan spana in över hela jordklotet. Plus, vi har 4 miljarder människor med mobiltelefoner som också kan spana in och skicka signaler upp och ner. Jag tror att det här är det absolut bästa instrument vi har, utvecklingen med rymdteknik och uppkoppling vi har, för att försvara vår demokrati och människors integritet. Och det är väl det som besvärar ett antal ledare i olika länder här som inte tycker om det här. Nej. Men vi får inte backa för det. Nej. Absolut inte. Nej, för jag tänkte på det när du sa att Saab också och FAM har varit inne. För vi, när det började för länge sedan, liksom space racet, när USA mot Sovjetunionen tävlade om vem som kunde ta sig ut först och till månen först. Då var det ju statliga pengar rakt igenom som finansierade det. Men så gradvis har det ju blivit mer och mer privata pengar. Och nu har vi ju SpaceX, Blue Origin och sen Richard Bransons. Blue Origin, det är ju Jeff Bezos, och sen Richard Bransons också. Så det är ju 3 amerikanska och en britt då. 2 amerikaner och en britt som med egna pengar finansierar sina rymdresor. Finns det några effekter eller tänkbara konsekvenser av att rymden i allt större grad blir privatiserad och finansierad av privata intressen, där då stater liksom söker medfinansiering? Nej, men det är ju dit vi vill komma. Ja. Jag menar, staten ska ju bara gå in när det måste, det vill säga när risken är så stora så att privata företag kan inte ta det, men det finns ändå en tydlig vinst för samhället på sikt.
Och sen så när liksom riskerna blir mindre eller blir mer etablerade, då måste ju komma in privat. Vi kan liksom inte bygga ut rymden. Du är inne på bemannad rymdfart framförallt, hör jag. Det tycker jag också. Det är spännande. Liksom och så här. Men den bemannade rymdfarten är den som varit mest dominerad av då statliga pengar. Därför att det andra har blivit kommersiellt mycket tidigare. Mm. Men även här, liksom, vi kan inte skicka människor och börja bygga bosättningar på Mars bara med statliga pengar, utan det måste ju vara att det är ett kommersiellt intresse för det på sikt. Mm. Och där börjar då komma de här som du nämner, framförallt Elon Musk och SpaceX. Så det är absolut nödvändigt. Därför jag får ju ofta frågan, liksom, alla tycker om rymdturism, och då förväntar sig folk ofta att jag ska säga nej, men det där gillar inte. Men det är tvärtom. Alltså. Det är ju jätteviktigt. Det är den lågt hängande frukten hur man kan börja tjäna pengar kommersiellt på att skicka upp människor i rymden. Ja. Och sen kommer det följa annat och sådär. Ja, första steget mot till exempel astromining då som kanske, ja. Eller? Vad tycker du om det? Att använda rymden för gruvbrytning då, att hitta asteroider? Alltså, det är ju självklart att vi ska utnyttja alla resurser till något som vi kan göra så länge det är liksom ekonomiskt lönsamt. Och det kommer bli ekonomiskt lönsamt att använda resurser från rymden, och då kommer vi kunna tillföra jorden mycket mer resurser än vi har idag där vi liksom är begränsade. Så det är ju jättebra, och nyckeln till det här, det är att kunna skicka upp grejer i rymden billigt. Och Leif var inne på att Elon Musk, han håller på med sin nya grej, och den är ju ännu superhäftigare än någon har sett tidigare då. Men när han får den funka, för jag säger när, alltså, han har ju alltid lyckats med det han har sagt sig för. Twitter X är lite tveksamt i och för sig, men i alla fall är det raketer och bilar. Och då så, med sin nuvarande raket Falcon 9, så har han fått ner kostnaden skicka upp i rymden med ungefär faktor 5, kan man säga grovt säga. Det är en ytterligare faktor 50-100 ner. Därför att det blir så pass, liksom, allting blir återanvändningsbar. Det är på stor skala. Och då öppnas enorma nya möjligheter, där astromining som vi kallar det är en av, men en annan som liksom nu börjar seriöst funderas på, det är att placera enorma solceller på satelliter. Mm. Alltså som då fångar solljuset, gör om det till någon, kanske mikrovågor och beamar ner och så här. Den här idén fanns jättelänge sedan, men folk sa ja, kul idé, det funkar i princip, men det kostar för mycket. Men nu blir det inte orimligt kostat, så nu börjar folk titta på det här seriöst igen. Det här med rymden, det driver teknikutvecklingen. Det driver enormt mycket av teknikutvecklingen här. Och jag tror mycket, mycket mer än vad kanske gemene man förstår. Och därför så alla satsningar av skattemedel, men även privata satsningar. Och det visar ju sig nu också att mångfalden ökar i väst, men inte när du kommer till Kina. Där är det inga privata investerare, vad jag vet, som är inne i rymdfart. Eller började komma? Alltså, ja, det, på pappret i alla fall. Fast man vet ju aldrig i Kina hur mycket som liksom, kommunistpartiet tar väl sin hand över, eller i alla fall känner till allting som händer. Men på pappret så finns det en del då privata där. Ja, men i Ryssland finns det ingenting privat. Nej. Men på Ryssland har sitt eget problem. Ja, minst. Ja, men för vi är lite inne på det, för vi fick ju en fråga från publiken som var inne på just skillnaden mellan västs syn på rymdforskning och rymdresor mot Kinas syn. Vad är det någon skillnad? Vad är målet? Skiljer västs perspektiv på varför man forskar på rymden och varför man genomför rymdresor jämfört med Kinas ambitioner? Nej, inte grundläggande. Det ska jag inte säga. Jag menar, en av de stora målen som ändå väst, framförallt USA då, och Kina har, det är ju liksom, det är ett geopolitiskt mål. Det är det som på 60-70-talet var USA, Ryssland, Sovjetunionen snarare då. Ja, det har blivit mer och mer Kina och USA. Och en av anledningarna liksom att USA liksom leder ett internationellt projekt att skicka människor tillbaka till
månen, ett projekt som heter Artemis, där Europa är med. Det är ju att Kina börjar hända grejer. Kina har gjort en rymdstation och en rymdstation nu till exempel som är kontinuerligt bemannad. De har också sagt att de ska ha människor på månen 2030 tror de sagt och tänker bygga en månbas. Så på den nivån så är det ingen skillnad och även då liksom på ska vi säga, hur man utnyttjar rymden militärt, Kina är ju samma sak. Att kunna tjäna pengar på det, ja det försöker Kina också göra. Och det är lite oklart där egentligen hur privata och inte privata en del företag är där. Mm. Men nej, så det är det inte. Sen är det ju andra spelare som kommer och det är Indien. Mm. Liksom, Indien har en väldigt duktiga liksom, ingenjörer och duktig teknisk rymdverksamhet. Vilket man inte visade väldigt tydligt här nyligen när Ryssland misslyckades med att landa på månen och några dagar senare så lyckades Indien då. Men de håller också på att utveckla en bemannad rymdfarkost som ja, får se när de är klara. De som ligger efter här, det är Europa. Vi har aldrig vågat oss ta oss för ambitionen att bygga ut en bemannat rymdprogram. Delvis därför att det kostar skattepengar. Det har man inte velat göra. Vi har velat göra annat på rymden som ska kunna liksom vara lite snabbare. Då. Vi, teknisk utveckling och hjälp till på det. Vi är väl världsledande med kan jag säga, data från rymden för att få oss förstå bättre klimatförändringar och sådana där saker. Och vi har byggt vårt eget GPS-system som heter Galileo till exempel. Men bemannade rymdfart, där har vi då liksom, inte också snålsuts, men vi har liksom då betalat framförallt till USA att vara med deras program. Ja. Lite också har vi gjort med Ryssland, men det försöker vi lägga ner. Mm. Som en sista fråga, vi försöker hålla de här avsnitten lite kortare. Och den här kanske inte är så jätteekonomisk, i alla fall inte till naturen, men man har ju sett alla amerikanska filmer om hur det är att åka till rymden. Och du är ju faktiskt någon som har gjort det på riktigt. Så jag måste fråga, är det så som man ser i amerikanska filmer? Det beror på vilken film du pratar om. Okej, de som det går bra för, jag tänker på. Men hela processen med liksom att sitta fastspänd på en nästintill då kärnvapenstridsspets. Komma ut i rymden. Hur mår man, hur känner man och är filmernas liksom, illustrering av rymdresan, själva take-off? Ja, det är ju ett helt spektrum. Alltså. Men det är en av de absolut bästa som visar liksom, hur det är. Det är Apollo 13 med Tom Hanks som är ju nästan en dokumentär. den är ju väldigt, visar ju verkligen hur det är. Och sen så det finns några andra bra. Jag tycker Ensam på Mars, The Martian, den är både rolig och bra. Det är en del grejer som är överdrivna där. Liksom så här. Gravity som du nämnde förut, den visar rätt ofta bra hur det är i tyngdseten när man ser jorden. Men sen så har vi en del konstigheter som är helt vansinnigt inbyggda. Och det där ser jag väldigt ofta att de ska säga att de ska göra det verkligt och så ser man halva filmen gör de saker som är verkliga så andra halvan hittar de på dumheter. Ja, George Clooney är ju ute och liksom söndagsåker med sin jetpack utanför raketen. Det kanske man inte gör. Ja, men där är nog där är mer en teknisk begränsning. Ja. Alltså rent princip så kan man åka runt lite så här, men det går inte. Jag har tillräckligt mycket raketbränsle i den här lilla grejen som man kan ta sig från den. Man var på ISS och såg dem till en annan rymdstation. Det funkar inte. Men det är inte så att det skulle komma en svärm rymdskrot så där som man ser heller. Men Oskar, okay, nu tycker jag att ni kommer jättelångt bort ifrån själva skatten. Ja, jag vet. Men jag var bara tvungen att ta tillfället i akt. Men ja, nu har vi suttit här i ungefär 20-25 minuter. Är det någonting ni känner att vi har missat? Någonting som du vill tillägga? Vet inte jag. Ska vi bara fortsätta? Vi måste fortsätta att satsa på det här. Ja. Och även Sverige. Ja. Det betyder så mycket för mänskligheten. Mm. Ja. I alla avseenden. Ja. Mm. Det där håller jag helt med om. Jag brukar tänka så här. Liksom, antingen går man framåt eller så stagnerar man och kommer eventuellt gå bakåt. För mänskligheten så liksom, vad är framåt? Ja, det är ju ute i rymden och där finns ingen gräns. Mm. Nej.
Nej, och sett i perspektivet skattenytta så ger det en avkastning på minst 4,5 gång, så är det liksom, det är en no-brainer. Kör! Mm. Så, precis, vi kan konstatera det. Mm. Det är skattenytta med rymdforskning och rymdresor. Ja. Vad bra, då har vi tagit reda på det. Ja. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Det här var ju vårt första avsnitt, så vi hade uppskattat alla typer av feedback. Så skriv en kommentar och säg vad ni tyckte och vilka vi ska ha med framöver. Tack så jättemycket!